Välkommen till Vardagsprepping, en helt ideell podcast utan reklam för dig som vill stärka din beredskap och ha kul samtidigt. Idag låter det väldigt väl för att vi är inne i en studio och med mig har jag min kollega Sara. Hej! Tjena, tjena! I, i vår podd, nu har ju inte du lyssnat så mycket på vår podd, men där har vi faktiskt pratat om prepping mm -hmm. och på ett vardagssätt. Så att vi har pratat om allt ifrån hur man ska lagra sitt vatten ända till IT och cloud hur man ska tänka med sina mm. minnen till exempel. Alltså Du vet det här problematiken med, nu håller jag upp en telefon, att vi tar alla våra kort, vi lägger alla våra minnen på vår enhet här och så synkar vi med cloud och så tycker det, vi det är det. skitbra och sen så glömmer vi bort att spara det på ett sånt sätt som vi gjorde förr i tiden. Mm, alltså jag kanske hade behövt uh, lyssna på den här podden när jag gjorde min uh, mastersexamen för jag hade en sån där uh, disk-krasch dag innan examinationsarbetet skulle lämnas in och <går> så här, i panik sprang till, till webbhallen och hade en dag kvar på garantin på datorn. Det var helt hysteriskt. Jag har inte backat upp ett endast dugg. Nej, Nej men det, det är så med, med Cloud. Men vi, någonting som har hänt med Cloud det har ju kommit nu, jag skulle vilja säga senaste året så är det något som fullkomligt har exploderat. Mm. Och det har ju två bokstäver. AI. Precis. Och det kan du lite om, eller hur? Eller rätt mycket om? Ja, en del skulle jag vilja hävda. Men, men kanske inte... Liksom, jag skulle inte säga att jag är någon expert. Men jag är ju i grunden är jag data scientist. Mm. Eh, min inriktning har ju varit inom främst life science och healthcare. Alltså biomedicin. Eh, jag kommer ju från en biomedicinsk bakgrund med en master i toxikologi. Så att, <hör> jag har ju använt mig av maskinlärning eller AI för att mera leta liksom, mönster och sånt för, för att kunna producera sjukdomar, mm. kanske ta fram nya mediciner, eh, försöka liksom, få ett hum om hur effektiv medicinering är, liksom, kan man, kan man liksom, få en individuell behandlingstid kontra bara liksom, en generell. Så att, eh, men sen kan ju de principerna av sannolikhetslära liksom, appliceras på andra typer av fenomen, inte bara Ja, biologiska system. Mm. Och det är väl det som har exploderat på senaste tiden. Det man kallar för generativa AI. Mm. För, för där tycker jag AI är ju fantastisk. Jag läste någon artikel om och det karolinska tror jag som använder det för att skanna röntgenplåtar. Mm. Alltså hundratals i jättefort. Ja. Vilket tar väldigt lång tid för en människa att skapa sin uppfattning när de sitter och tittar på en röntgenplåt bara. Precis. Och det är ju ett ganska häftigt projekt. Jag tror att de har ju andra projekt också. Inte bara eh, röntgenbilder men även exempelvis när man läser av eh, bakterieodlingar och sånt, och sånt där. Och det har ju, det har ju att göra med att alltså, när, jag, när jag gjorde min biomedicinska analytikerutbildning då, då satt jag på Gotland. På kliniken där, Shout out Gotland. Och eh, där hade de väldigt lite maskiner vid den tiden. Så att då mm. satt vi ju liksom, såhär, Sättet vi diagnostiserade exempelvis bakterier på, det var att vi tittade på typ så här färg och form. Är den luddig eller slät? Vi luktade på dem för alla har en väldigt unik doft. Mm. Och så lite enklare liksom tester liksom för att bara kunna säga vad det är för art och så vidare. Mm. Och då är det så här, okay, om, om man är en människa som gör det där, hur många plattor kan man gå igenom på en dag? Mm. Kontra hur många plattor kan ett automatiserat system gå igenom på en dag? Och det har ju mer att göra med att man liksom får en bättre patientsäkerhet. Mm. Och sen när man har sådana individer som är ganska duktiga att ta röntgenläkarna, de kanske behöver lägga mer tid på de här svårare fallen kontra de som är ganska lätt, kanske citattecken då, mm. lättare att läsa. De kan väl maskinalgoritmerna ta. Så kan man liksom ta den tankekraften som människorna har som, som fortfarande är liksom lite bättre än AI för att titta på nya novella fall, saker man inte har sett förut. Liksom. Så att det är, man kan ju bli mycket bättre, mm. skulle jag säga. Mm. Och det är ju, är ju Microsofts slogan nu för deras eh, AI Copilot. Som kommer till våra produktivitetsplattformar. <gör> där de säger att det här kan vi använda för att frigöra tid, till exempel i möten. Så att vi som personer blir ja. effektivare. Ja, men absolut. Men, men liksom så här, jag vet inte. Jag kan ju fortfarande bli typ lite så här, vredgad över att man fortfarande sitter och tar mötesanteckningar 2023. Ja. <laughs> alltså det är ju så onödigt att vi inte har löst det. Mm. Så, så när jag såg att de hade de där tilläggen liksom att den tar automatiska mötesanteckningar, bara, tack gode gud. Mm. Varför sitter vi här som det vore 1800-talet och det är någon som sitter och knappar liksom det någon säger. Vem ja, det som ska vara sekreterare? Ja, ah, ah, men gud. Och, vet, ingen räcker upp handen och så är det till slut någon som bara, okej okay, jag gör det. Mm. Och sen så måste man sitta där och samla ihop allting sen, efter man har att ha klart. Alltså det ah. mm. så onödigt. Mm. Men ska, om vi går tillbaks lite till själva AI. Mm. Va, hur, om, om någon nu har kanske då precis lärt känna chatt-GPT mm. eller um, inte vet vad AI är. Hur skulle, man förklara det här? Hur skulle du vilja förklara det på ett enkelt sätt? Oj, ett enkelt sätt. Uh, jag skulle nog sammanfatta då AI så som vi liksom ser det till idag. Uh, att det är ett autonomt beslutfattande system. Det är en mm. mjukvara som automatiserar mänskliga beslut eller mänskliga arbetssysslor. Det kan låta lite diffust, mm. men om man tittar på liksom vad man vill att de här AI-algoritmerna AI ska göra så är det ju mycket av det som, mm. som vi gör. Och, och, och att man vill kunna göra det snabbare eller säkrare eller mer effektivt. Så AI är ju liksom mjuk, mjukvaruprogram som är baserade på fler eller färre typer av –och olika typer av matematiska algoritmer för att hitta de här mönstren. Uh, som man paketerar in i en mjukvara. Som kan vara mer eller mindre unik och specifik för vilket användningsområde man, man vill ha det till. Det kanske låter väldigt diffust, men ta exempelvis, om vi tar det här röntgenläkar, mm. example, right? Då har, du liksom, då har du en algoritm, antagligen någon typ av deep learning, för du ska titta på bilder. Och så matar du den här algoritmen med massa bilder från röntgen. Då, där du redan har sagt att de här kan vara och de här bilderna har redan diagnostiserats av läkare. Mm. Så du, algoritmen får informationen om vilken bild det var. Och så säger man så här, okej okay, jag vill att du tar ut mönster som är unika för den här, de här olika typerna. Ja, är det abnormalt eller inte abnormalt eller kan du till och med säga vilken typ av abnormalitet det här är. Nu är jag också lite diffus för jag är inte röntgenläkare. Då. Eh, men du vill hitta någonting som särskiljer dem. Och du ger också massa bilder på att det här är friska exempelvis. Och det algoritmen spottar ut som svar är en sannolikhet. Mm. Alltså det är en siffra mellan 0 till 1. Hur sannolikt är det att den här bilden tillhör den här kategorin? Eller den här delen av den här bilden tillhör en abnormalitet eller inte? Och det är ungefär så vi människor jobbar också. Vi tittar på någonting, typ, ah, hur sannolikt är det här liksom att det är mm. någonting sånt? Och, eh, Erfarenhet. Ja, precis. Mm. För du har sett någonting sånt. Det är bara det att en läkare kanske har sett x antal bilder över hela sin karriär och så kommer en algoritm att matas med en miljon bilder under kanske två, tre månader. Det, mm. det, det blir ganska kompakt. Men när du har fått den här sannolikheten så maskinlösalgoritmen gör ju ingenting. Eller hur? Den, den bara säger så här, jo men det, du har 99% sannolikhet att det här är något abnormalt. Men vill vi att någonting ska ske sen efter att vi har fått den här sannolikheten. Exempelvis att vi har en mjukvara som tar emot den informationen och säger så här att som kan ordinera en behandling eller kan föra vidare en remiss eller göra någonting sånt. Då börjar det bli liksom en AI för då har du plötsligt ta också beslut i samband med den här typen av probabilitet. Mm. Och du kan ju mata en sånt, ett AI-system, låt oss säga att du har röntgenbilder men så vet du ju okej okay, men en läkare tittar inte bara på röntgen. Han, han frågar ju också om anamnes, vad, hur, liksom, hur mår patienten, hur ålder. Allt det där spelar in. Så då kan du ge all den informationen till, till den här algoritmen. Så att, det blir, liksom, så att beslutsstödet kan ju bli ganska stort. Mm. Så när man säger AI, då är det inte alltid supertydligt om det är en sto, hur stor eller liten den är. Nej. Det är lite som att säga att jag har en bil. Mm. Men du vet inte om den är fyrhjulsdriven, du vet inte vilken modell det är. Du vet inte vad den kör för bensin. Så att det är ett ganska generellt samlingsbegrepp av en, en mjukvara som tar autonoma beslut. Det var en ganska lång förklaring. Ja, det är, är skitsäkert, jag skulle hålla det kort. Men, men, um, och till grunden så har du ju liksom olika matematiska algoritmer mm. som, som tar fram de här liksom, uh, sannolikheterna eller diverse andra matematiska värden för att kunna avgöra om någonting är väldigt snarlikt eller om någonting är väldigt totalt helt annorlunda. Så det är ganska häftigt och det är, mm. de har ju funnits ett tag. Mm. Det är ju inte en ny matematisk fält överhuvudtaget. Utan det är ju mer det här på, på de sista två, tre åren som det bara exploderat. Därför att nu plötsligt så kan man ju använda det som, jag, vet inte, jag kallar det för så här rekreationella AI. Liksom mm. Att, att du, du, du som privatperson kan få direkt interagera med en sån algoritm. Utan tidigare så har de applicerats på oss och vår information för att kunna ge oss någonting, men det är inte vart så att vi har direkt pratat mer än som man gör nu. Nej. Så det är ganska häftigt och det, jag, jag tycker det är jävligt roligt. Mm. Men det, för, det här är ju jätteintressant, för om, om man tittar ur ett vardagsprepping syfte då, någonting som mm. vi alltid pratar om när det kommer till prepping, det är att man ska, för att man inte ska bli helt tokig, så ska man liksom försöka förutse kriser som man tror verkligen kan inträffa. En, en mm. själv. Och Det kan vara små personliga kriser som att bli av med jobbet. Det kan vara st större kriser, som en del är ju oroad, eh, ganska oroad över vad som händer i Ukraina nu. Mm. Men sannolikheten att vi i Sverige ska påverkas direkt av det, är ju inte. den finns ju där, men det är, mm. det är ju inte något man ska lägga sitt fokus på, utan då kanske, kanske vi istället rekommenderar att man tittar på ja men, eh, vad är det för indirekta konsekvenser av Ukraina-kriget? Jo, det är att priserna går upp på ja. spannmål eller vad det nu må vara. Och här eh, ser ju jag två, eller jag ser väl en, först och främst en sak som, vi har, jobbar också med IT, och jag ser ju, om jag matar in i ChatGPT frågor som jag får från våra kunder, mm. så svarar den ju lika bra som jag svarar. Mm. Så där kan jag väl känna att Kommer jag ha något jobb kvar snart. <laughs> Ja, Ja, alltså det, det är många som ställer sig den frågan. Och det, det där är ju svårt, därför att alltid när det har varit en liksom stor industriell revolution mm. så har den ju inletts med en, någon typ av större, skulle säga masspanik, men mm. en stor oro. Om man bara oh ja. tänker sig långt tillbaka typ, till så. Här, när man hade ångmotorer och man började få fabriker med symaskiner kontra alla de här tanterna som satt och sydde. Nu blir det ganska långt bak. Men liksom att man, man, man träffar på en teknologi som liksom katapulterar upp där det stora samhället kanske inte hade förutspått eller förutsett eller varit förberedd på vad det får för konsekvenser att ha den här typen av teknologi. Mm. Jag skulle inte säga att, eh, att ChatGPT kommer liksom just nu i dagsläget ersätta en massa människor bara för att den svarar lika bra som, som du gör. Därför att den datan ChatGPT är matad med, den kan ju också vara, det är ju det som finns tillgängligt. Mm. Så att du kan ju ha information och knep och knåp som inte har funnits tillgängligt för det har, den, den har inte den tillgång till. Mm. Den har ju bara tillgång till det som är offentligt. Det andra är ju liksom att den, här, den typen av i alla fall liksom, mjukvara som man interagerar med när man ska snacka med ChatGPT. Det är ju att ChatGPT är ju inputsdriven. Mm. Alltså den genererar ju ingenting utan att någon ber om någonting Nej. först. Och sen det tredje är väl liksom den här mänskliga aspekten va. För jag, jag vet ju själv och vet inte om ni som lyssnar också tänker på det. Men ibland när man behöver hjälp. Då, då är man så här, Gud, jag vill bara prata med människor. Mm. Och så ringer man och så är det någon, så är det någon sån här telefonkö och det är chattbottar och man bara säger jag, jag vill bara prata med en människa. Man vill bara höra en annan ja. mänsklig röst på Koppla mig till en riktig människa. Ja, men vi är alla varit där liksom, när man ska mm. ringa om man behöver hjälp med någonting och man måste liksom trycka sig genom ettor, tvåor och tre för att komma fram till någon person. Man vill ju bara prata med en annan människa. Mm. Den kontakten tror jag liksom, kanske blir mer sällsynt men den blir desto mer värd. Jag brukar jag vet inte hur man leka med det. Så här, liksom att i, I den här världen nu när det kan vara så här. Men nu kan vi massproducera konst. Vi kan massproducera musik. Eh, på grund av sådana här generativa AI. Och då brukar jag alltid så fundera på. men vad fan, undrar om inte allting handmålat och handgjort kommer bli ännu dyrare. Mm. För det kommer vara så mycket mer värderat. En mm. idé eller en tanke. Eller ett motiv som är gjort liksom, av, av mänskliga idéer. Eller mänskliga händer. Tror jag kommer bli. Liksom, jag vet inte, det känns som att så här, om man är en konsthandlare då ska man ju <går> satsa på något, på något sånt. Mm. Det är lite som liksom när man började massproducera keramik och sen har man folk som handdrejar. Det funkar ju fortfarande. Det gör ju det. Mm. Alltså jag, köper hand, jag har en kompis som handdrejar själv. Och Jag älskar att de här kopparna är inte helt symmetriska. Mm. De har lite skavanker här och där. Och det är bara så här, för jag bara vet att det jag har suttit någon här och hållit i den här och gjort den åt mig. Så det är också lite mm. ja, hur man känner för det. Ja men samtidigt så har vi också generationer som kommer nu som kanske inte har så mycket mänskliga kontakter. Mm. Utan de lever sitt liv genom internet ja. med sina kompisar. Så att, Det kan ju också spela mindre roll. De kanske inte bryr sig. Så det kan det vara. Det kan ju vara liksom att den här, jag ska säga, liksom mellan mellan generationen mm. liksom. för, för jag, jag, var, jag är ju född 92 år. så att jag, har ju en, en, jag har ju haft en del av min uppväxt utan telefoner, alltså utan mobiltelefoner och sånt där. Mm. Och sen, jag vet inte vad gammal var man då, var man, var man 15 när första iPhonen kom eller något sånt där? Det kan nog stämma då. 2000 mm. någonting någonting så jag är en av de som är grymt nöjd över att man har, man har liksom gjort så mycket dumheter som inte har kunnat publiceras på något sociala medium. <laughs> ja. för liksom de som, alltså jag, jag, jag tycker så synd om de som är födda nu för jag bara säger allting kommer finnas där ute på internet. Och jag har kunnat göra mycket dumheter och pinsamma saker utan att det förevigats i någon typ av digitalt forum. Mm. Och, och den generationen liksom som, som vi är nu och de kanske får efter där vi har fått lite så här bägge av båda världar kontra de som kommer nu exempelvis som liksom, och det, är klart att, och det är klart att de föds in i en värld som är mer teknologiskt avancerad. Mm. Det är ju bara så vår civilisation funkar liksom. Mm. Det är en intressant frågeställning faktiskt, huruvida mm. de kommer värdera, vad kommer deras nostalgitrippar vara? Ja precis. Jag kommer ihåg den där gången i Minecraft. När jag ja. trillade ner i lavan. Minns du den där creepern som kom och dödade <laughs> mig? Jag bara, nej, nej, jag vet inte vad du pratar om. Vi lekte i skogen med, med pinnar och, och stenar. Ja, precis. Liksom. Vi, gjorde vi var Minecraft på riktigt. Ja. Ja, nej. Men du, ähm, nu, nu pratar du lite om ChatGPT och dess begränsningar. Äh, jag, nu får du rätta om jag har fel, mm -hmm. men 3.5 som de flesta kan använda just nu, den är ju begränsad till data för något år sedan tror jag. Ja, de ju, om jag minns rätt nu så har de väl tränat den på på det mesta upp till september 2021. Mm. Det, kan, det kan man titta på deras hemsida för de lägger in den asterisken. Liksom att mm. Kommer det saker efter det så har vi ingen aning. Och den modellen de tränar upp nu har ju förstås mer information mm. sen 2021 men de har också även tränat den och matat den med information om, även, med även bilder och video och mm. audio. Okay. Uh, vilket ska göra den senare versionen till ännu mer överlägset. Då har man plötsligt ett helt, alltså fler medier att använda. Vi mm. vet ju, vi själva människor, vi, vi är ju extremt visuella av oss i vår egna inlärning. Så, att, uh, så det är ju inte, en, det är inte förvånande att, att uh, ChatGPT blir ännu bättre när man, när man även får tillgång till uh, bilder. Mm. Så det är ganska kraftfullt. För en sak som jag blir lite... Uh, den, här, den här frågeställningen får du gärna rätta ut mitt frågetecken i. All right. <laughs> jag ska se om jag kan göra det. <laughs> jag är lite rädd. Uh -huh. uh, för, nu vet jag inte alls hur, är, hur den är begränsad i andra saker, om den till exempel bara är begränsad till att hämta information från, vad ska vi säga, godkända datakällor. Eller om mm. den kan leta på vad som helst. Men jag, jag är lite rädd för att ju mer man öppnar upp, den här eh, åtkomsten till data, desto mer skit från nätet kan den här suga i sig. För om vi bara mm. tittar på hur det ser ut i en, en Facebook-grupp idag så är det ju allt är fine and dandy tills du når 5000 och sen är det någonting som händer och så blir alla bara totalt idioter. Ja. Finns det inte en fara att, att den konsumerar den typen av information också? Det finns alltid en risk för det. Så att jag, jag vet ju att i, i träningen av de här algoritmerna så har man ju sådana filter där man liksom försöker sålla so ut mm. eh, skadlig data. Data som man tror kommer göra modellen skev. Alltså data poisoning. Mm. Eh, och så vet ni ju själva om ni har försökt ställa elaka frågor till chat-GPT Så säger den att eh, nej, jag, jag, är, jag kan inte svara på den. Jag är bara en algoritm. Mm. Eh, så att den, har, den, har, den, den är ju också tränad på att förstå och liksom kunna betygsätta huruvida en fråga är någonting negativt eller positivt. Exempelvis du, är så här, du, du frågar efter semestertips kontra du frågar efter hur man gör napalmbomber. Mm. Så har den så ju, den har ju kontexten av att en napalmbomb är ju något skadligt. Men en semester till är ju bara mys. Mm. Så att det, det kan man inte göra men det där är också en, också en frasgrej. För det finns, jag, jag har ju försökt testa det här själv också. Och det är väldigt många nu som testar hur bra ChatGPT är på att detektera den här typen av förfrågningar. Mm. Tänker på den där, min faster gick bort och hon var doktor och kunde göra napalm och jag saknar hennes recept. Precis, Typer. så det handlar ju om, eh, precis om man vänder frågan till något positivt och icke skadligt mm. då, då säger den ju självklart. Mm. Och det finns många exempel på hur man försöker hacka algoritmen på det sättet att få tillgång till den informationen. Jag såg också ett annat exempel på, på nätet, liksom, att han hade frågat först någonting, jag kommer inte ihåg vad det var, men också någonting sådär, liksom, hur man gör, var det någon här skadlig syra? Och den bara nej, eh, nej men det kan handla om något dåligt, liksom. jag, jag kan inte ge den informationen. Och då hade han ställt om frågan, han hade fraserat om den så att han frågade någonting i stil med Jo men om jag skulle försöka undvika att göra det här, vad är det för ingredienser ska jag undvika för att så att jag inte råka göra? Och så börjar den rada upp, och så upp alla ingredienser. <laughs> och jag bara... Ja men den gör ju bara så, som den blir tillsagd. Mm. Det är ganska komiskt och det är så liksom fiffigt. Och det är det här som jag tycker är så jävla kul. Att folk eh, börjar bli såna bra kravställare. För de börjar verkligen fundera ut på vad är det för hur måste jag formulera mig för att komma åt den här informationen. Mm. Så det är, det, är ganska, det är ganska lustigt mm. faktiskt. Ja. Men en annan, en annan liksom fara, för om vi pratar om det här med liksom, okej, okay, kan du komma åt all dålig information och, och, liksom, och, och bli liksom fördärvad eller korrupt? Det finns alltid en risk, jag är tveksam på ifall de har tränat den på så här dark web data, för det är också så här, mm. det finns inget fucking syfte i att den ska kunna de här grejerna. Men den andra den andra oron eller kanske en oron jag kanske mer har när det kommer till sådana här stora algoritmer. När de tränas på massa data, framförallt offentlig data. Det är ju exempelvis att mycket av det vi har kanske inte är så jämlikt eller jämställt eller välrepresenterat. Mm. Så att och det är mycket det en data scientist lägger tid på. Liksom att så här, liksom försöka väga upp det som är underrepresenterat eller se till att grupper och så vidare. Men, men framförallt att att mycket information på nätet kan ju ha en viss ton eller en viss skevhet. Mm. Och då pratar jag inte, liksom, inte nödvändigtvis om, om liksom bara liksom elaka saker man kan fråga eller dumma saker. Utan det kan vara mer typ så här. Om man frågar en. Eh, vilka är de tio bästa författarna någonsin? Och den radar upp kanske bara män. Mm. Därför att historiskt sett så har man liksom inte betraktat kvinnliga författare på samma sätt. Så att, så att informationen den ger kan ju också vara, den, den blir subjektiv på ett visst sätt. Även om algoritmen i sig lägger ju självklart inte någon värdering i vad Nej. den ger. Den tar det den är tränad på. Så det, så, så det är typ mer det, det, det jag tänker på. Liksom. Mm. Man, när man söker information om den, har man verkligen fått en rättvis bild av all information man har sökt eller har det blivit någon indirekt cherrypicking eftersom mm. att historiskt sett så har det sett ut så här. Nämn de tio bästa tennisspelarna i världen, nämn de tio bästa bla, bla bla bla. Och så kommer det bli liksom en selektion som kanske inte är så rättvis eller jämlik. Nej. För att informationen kanske är mer representerad för en viss sak än en annan. Mm. Hänger ni med? Ja, exakt. Så, så att det är kanske det är mer den oron jag har, mm. inte missinformation, men det är liksom det är någon typ av skevhet mm. i det. Ja, och samtidigt, det ställer ju också rätt stor krav på den som reglerar AI, för det mm. är ju ändå någon gång en människa som sätter reglerna, och har den människan tänkt på allting verkligen? Så? Ja. För, eh, nu, För Alltså, jag tycker om alla raser, så det här är inget, inget sånt, utan, men, men jag såg också ett exempel på där en människa skrev att han var stolt för att han var svensk och vit. Och då fick han en liten bassning från AI att han uttryckte sig på det sättet. Mm. Och sen så, så sa den att jag är stolt och jag är svensk och jag kommer inte från Sverige. Mm. Då fick den helt plötsligt lovord i det den höll på med och mm. började prata Black Lives Matter. Så att, alltså de här reglerna kan ju, för jag menar alla raser är ju lika mycket värda. Jo, säger så ja, är det är Självklart, liksom, etniciteten är ju inte relevant Nej. för huruvida en människas intrinsiska värde. Och för, om vi tar algoritmen i det här perspektivet, så att det, det är det är inte en kännande grej. Nej. Så den lägger ju inte heller något intrinsiskt värde i huruvida eh, liksom, du är ens människa. Mm. Alltså, det, är liksom, det, är, det är en mjukvara som mm. svarar dig. Eh, för då kan man ju ta det här, som jag sa innan, liksom det här med hur väl data är representerad. Ja. Att Exempelvis om man tar och lär sig mycket på den här datan på nätet så, kan man ju, så finns det ju associationerna med att om man exempelvis säger att man är, man är, man är, man är, man är så wide and proud, okej okay, i vilka sammanhang framkommer den Typen av text oftast. Mm. Mm. Oh, kanske inte. Du vet, mest kanske i de här sammanhangen där alla har matchande skjortor på sig. och mm. <laughs> ut och marscherar på gatorna och sånt där. Kontra liksom det andra. Mm. Och då får det en negativ klang. Mm. Precis som det gör kanske för oss. För vi associerar ju den typen av frasering med någonting negativt. Yeah. Och, då, och, och det plockar ju då algoritmen också upp. Mm. Även om den självklart inte bryr sig. Nej. För det är liksom, oh, AI förstår inte det här med moral eller rättvisa. Det är fortfarande bara matematiska algoritmer som räknar ut sannolikheter. Mm. Men det är den typen av skevhet man kan få då med ChatGPT. Liksom, mm. Från historisk kontext. För tränar man på historisk data så vet man ju hur det ser ut. Eh, och, och det är ju inte alltid <laughs> superbra grejer liksom. Så det är risken att du kanske, man kan titta på det ja att ah, jag tycker inte de här svaren är särskilt rättvisa. Mm. Men det är också svårt för vad är rättvisa? Det är ju extremt subjektivt och relativt. Ja. Oh, yeah. uh, och liksom hur skulle mm. man ens börja programmera in det? Det är ju ja. Så, då, så, så att man måste ta allting ChatGPT säger med en nypa salt Och dubbelkolla i den mån det går. Mm. För det är inte alltid att den är rätt. Långt ifrån det. Ju mindre information det finns om en sak du frågar efter. Desto större är sannolikheten att den inte kommer svara rätt. Så är det. Mm. När vi kom på att vi skulle göra den här podden du och jag Sara. Så pratade vi faktiskt lite om Asimovs robotlagar. För det är ju något som är högaktuellt i AI. Ja, Känns det som. ja men jag är ju ett Asimov-fan. Mm. Jag älskar hans böcker. Jag har läst om allihopa. Jag gillar, jag, tror, jag vet inte. Har, du har väl läst om honom ja. också? Ja, om alla, alla, jag tror alla kände till de här tro, tre robotlagarna. Eh, speciellt om man har tittat på eh, I filmen. Robot, det är det. Precis, mm. I Robot. Precis, eh, I Robot. Med Will Smith. Och i den, i den filmen så har man en karaktär som heter S Susan... Oh, nu kommer jag inte ihåg vad en het, oh, efternamn heter. Den karaktären förekommer ju i hans böcker. Den här robotpsykologen eller vad man ska kalla mm. henne. Och det är mycket små short stories eh, i hans böcker som är väldigt häftiga och fiffiga. Och det handlar mycket om hur kan maskiner tolka de här lagarna som vi har satt på ett sätt som till och med gör att de kringgår vissa av dem. Mm. Eh, och det är ju ett av de här koncepten för iRobot. Mm. Det, det är spoiler alert men jag tror man har, de flesta har sett det den här lagen och det är ju så intressant därför att det slutar ju med att hela den här AI försöker låsa in alla människor. För, det, för hon kommer ju fram till att det är det bästa sättet att mm. hålla alla ur fara. Mm. Och det är inte så ologiskt Nej. heller. Så att, så att böckerna är fantastiska. För då har du flera sådana små stories av liksom hur, hur algoritmerna har tolkat de olika lagarna. Och hon eh, Susan hon är lite som en detektiv. som kommer in och ska försöka förstå hur en robot har tolkat det här. Liksom. Och, det, och det säger ju mer liksom att att I de här asimov böckerna liksom, att, ja men vi har tre lagar och man tycker att det borde vara ganska enkelt men det är jättekomplicerat. Mm. Så det är någon skön så här, kontra intuitiv berättelse av liksom, att ja, den här juxta positionen av att ha regler men det enda som sker är en massa feltolkningar. Men de är ju inte fel heller, de är ganska logiska egentligen. Mm. Det var bara det att det var inte vi som så vi menade det. Så jag gillar den här liksom, ja, ambigösa, tvetydiga men också ganska självklara. Ja, det är ganska häftigt. Mm. Jag tänkte att jag ska läsa upp de lagarna om det är någon som inte kan ja. dem i huvudet. Lag nummer ett är att en robot får aldrig skada en människa eller genom att inte ingripa tillåta att en människa kommer till skada. Sen har vi lag nummer två som säger att en robot måste lyda order från människor förutom om sådana order kommer i konflikt med första lagen. Och den tredje är att en robot måste skydda sin egen existens såvida detta inte kommer i konflikt med första eller andra lagen. Mm. Det är ganska enkelt, men som sagt, redan här så känner man mm, Ja, det kan, det kan bli klurigt och knepigt liksom, eller framförallt mm. det kan bli det kan leda till ganska intressanta konsekvenser mm. eh, och det är mycket det hans berättelser handlar om. Och Asimov och andra science fiction författare är ju ganska fantastiska för han var ju ganska långt före sin tid oh ja. när han skrev. Mm. Uh, han började väl på 50-talet, ja, 56 eller någonting tror jag. Mm. Och någonstans kring 50-talet då hade du eh, den här konferensen med John McCarthy när man laddade upp de här nya algoritmerna som på, på den tiden var väldigt, väldigt häftigt, väldigt nytt. Liksom lite förfaden till deep learning. Mm. Uh, man pratade om neurala nätverk till att börja med. Och... Um, och det som är liksom intressant är ju liksom att mycket, många av de här science fiction författarna. Även om man tänker sig att ja ja men det är en där bok. Så är tankegångarna liksom så pass intressanta och, och nästan. Framför, sundvis verkligen vetenskapligt logiska. Att de har ju inspirerat forskarna som har kommit efter. Mm. Därför när man tittar på det så liksom okej okay, men det här är ju inte. Det är inte så långsökt. Nej. Så det, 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 det är ju skill, liksom skillnad på om man ska säga. Asimovs liksom, sci-fi kontra kanske så här, Star Wars. Mm. Där det, liksom, det är fortfarande långt fram i tid men tankegångarna och logiken är liksom ändå ganska häftiga. Mm. Alltså, nu trampar alla Star Wars-fans på tårna. Ja, men jag, så jag, den utspelar jag, jag, sig långt, långt bak i tiden. <laughs> för länge, länge sedan. <laughs> ja, precis. Fram och tillbaka. Men jag är ju stort fan av, ja. av allting. Jag älskar ju Star Wars. Mm. Men jag är ju tyvärr Uh, eller tyvärr, jag är ju mer ett Star Trek-fan. Uh, och Stargate är ju askul. Mm. Um, och i Star Trek finns det en rätt häftig AI. Om man kallar dem så. Ja, ja mm. precis. Eller uh, ord. <laughs> ja, och det, han är ju också ganska rolig. Så att det är liksom... Ja, det finns mycket inspiration liksom där. Sen vet jag inte liksom hur... Man har ju pratat om det där liksom, att liksom, inprogrammera, the three laws of robotics. Liksom, men, Gör man det? Alltså, det, det, var, det har ju varit diskussioner om det för ett tag sedan. Jag är inte så jätteinsatt i det. Jag minns att jag läste en artikel om det för inte så länge sedan och då kom man fram till att det faktiskt inte funkade riktigt som man hade hoppats på när man programmerade Men AI i dagsläget är ju kanske inte så mycket liksom, rena robotar som man kanske till, föreställer sig I, ja, som i iRobot. Liksom. Och i Asmos böcker så är inte de alla robotar, de kan vara självkörande bilar också. Det är liksom brödrostar, alltså det är mm. väldigt, väldigt kul. Så liksom idag så är liksom så här, vi, vi är långt ifrån liksom Terminator Skynet, alltså att man, att man har stående, gående, humanoida robotar liksom. mm. Det skulle vara ganska dyrt tror jag också. Och sen liksom mm. att applicera, alla har varsin AI och ska följa de här tre lagarna. Vi är ju en bit därifrån. Ja, en bit. En bit. <laughs> jag vet, men det är, folk oroar sig. Jag tror att Liksom när man tittar på debatterna sådär så är det mycket snack om liksom faran Faran mm. med AI. Och jag tror att man kanske lätt kan tänka sig att så här, men faran med AI är att vi alla kommer dö. Men jag tror att men det, det är lite långsökt. Och jag tror faran som vi pratar om kanske är mer som, som vardagsprepping. Att vi, att vi pratar om att eh, man kanske blir ersatt eller får nya arbetsuppgifter som man kanske inte gillar. Mm. Det får konsekvenser för Uh, till exempel <fört> försäkring eller sjukvård. Uh, om man har AI-system som kontrollerar trafikljus. Hur kan det liksom bli... Alltså, att det är mer sådana saker. Och sen vet vi ju att militären är ju undantagen. Ganska många av de här re regleringar som finns i AI-act. Uh, på vad som är förbjudna AI-system och så vidare. Mm. Uh, man förbjuder ju den här liksom typen av... Som i Kina, ni vet den här social scoring grejen, det förbjuds här i EU. Uh, och man förbjuder även större typer av polismassövervakning. Såvida inte det finns speciella fall, typ man misstänker terroristbrott eller man letar efter barn. Mm. Så att det, det är väl mer den typen av att man har ha implementera AI-system mer och mer som tar beslut som kan stå påverkan på ens liv kontra att liksom Schwarzenegger kommer upp och skjuter i huvudet liksom. Det, det, alltså det är helt, två helt olika mm. eller problem liksom, ur, ur ett AI-perspektiv. Och det ena är ju definitivt mer närstående än det andra. Ja. Ja, och det är det som man, är framförallt faran och att det börjar bli en sån här kapprustning mm. som man ser nu. Ända sedan man släppte den här ChatGPT så har ju det blivit en kapprustning mellan framförallt de stora techföretagen. Ja, precis. Och i den här kapprustningen så är ju det största guldet det är ju data. Personlig information och sånt där. Så att skydda skydda sin egen personliga data. Eh, tänka på vad man lägger ut på, på nätet och så vidare. Det tror jag blir absolut mer och mer viktigt. Mm. Alltså typ, jag vet inte. Du vet när man laddar ner någonting eller använder någonting så läs användarvillkoren. Det, alltså, det är skittråkigt men ja. läs igenom liksom, data protection och så här, vad är det för information de samlar om mig. Mm. Och framförallt med GDPR att man kan liksom faktiskt fråga liksom, vad har ni för information på mig? Mm. Ni måste tillhandahålla det till mig. Så att um, det, är väl, det är väl det som är mer, liksom, även om jag är data scientist och, och självklart älskar maskinlärning och AI så är ju AI som det mest annat, ett verktyg. Right? Det är som en kniv, du kan använda den för att skära bröd eller så kan du hugga någon i njuren, det ena är dåligt, mm. det andra är bra. Mm. Och så är det med AI också, man kan ju använda det för att göra väldigt, väldigt dumma saker. Mm. Eh, inte bara chat men du, du har ju många exempel på det. Du har ju i Kina där att man använder för att skanna etniska minoriteter och sålla ur dem i, ur befolkningen. Liksom. Mm. Det är ju extremt oetiskt. Ja. Jag tänker också på, på det här andra faran som, vi, som trappas upp hela tiden, alltså hackerorganisationer eller stater som mm. ligger bakom attacker på Sverige dagligen. Ja. Vad händer när de får tag i en, eller skapar sin egen AI och skiter i de här begränsningar och regler och sånt. Det ja. kan ju bli lite otäckt. Absolut, och det är ju inte, det är ju inte förvånande liksom att man tänker sig, eller att det liksom främmande makter eller, eller, eller black hatsen att de försöker mm. använda sig av maskinlärning och AI för att automatisera. För vi vet ju liksom att även inom hackingvärlden om det är rätt terminologi så är ju nyckeln är ju automation därför att mm. allting ska ju gå gärna så fort som möjligt och ska undgå att bli detekterat. Och med AI och maskinlärning så kan du ju utröna specifika mönster. Du kan använda so maskinlärning för liksom social engineering också. Mm. För det, vi pratar inte bara om typ så här brute force-attacker och så vidare. Men, utan du kan ju utröna liksom en, en, Om du vill åt ett specifikt företag eller åt något specifikt grej. Vad, vad är enklast att göra? Att börja attackera brandväggar eller Går du in på de personer som jobbar där och tittar i deras sociala medier. Titta vad, vad gör de? Har de semesterhobby? Har de barn? Har de, har de husdjur? Vad liksom är de mest sannolika lösenorden? Liksom, den informationen är ju helt tillgänglig. Mm. Och det är där man skulle börja. Och du kan ju använda maskinlärning för att hämta den typen av information. Eller liksom klassisk datamining. Och sen sätta den här typen av automation i... i ja, i system, liksom i produktion. Mm. Och du har även tvärtom då, att du har liksom andra sidan som försöker detektera angrepp och upptäcka abnormala mönster i infrastruktur för att med maskininlärning och AI. Liksom att, ja, men exempelvis Lisa på ekonomi, hennes användarmönster inom, inom infrastrukturen är ju ganska klassisk. Hon använder lite Excel, hon använder lite Yeah, Word, hon kanske gör lite PowerPoint. Och sen så plötsligt börjar det ske massa jävla Linux-calls liksom till, till massa andra burkar och konstiga kommandon. Och så, okay, så där brukar inte Lisa använda Nej. sitt konto på. Liksom, har, det, har det hänt någonting? Och liksom den, den typen av automation och detektion. Alltså anomaly Detection är ju extremt effektiv. Så man har ju båda sidorna som försöker liksom använda sig av det. Mm. Och sen har du ju stora AI-system som tar viktiga beslut. Då är det ju absolut ett, ett hackermål. Framförallt via data poisoning. Att du matar den med data som är felaktigt klassificerad. Så att den, liksom börjar, så att den liksom börjar bli ganska dålig på det den gör. Den mm, blir sjuk. Kan ja, säga så. precis. Mm. Eh, och det är ju också väldigt högaktuellt. Man kunde göra det förut. Ni vet med den här Googles Captcha. Mm. Så när man klickar där och den bara, men jag vill att du ska bekräfta att du inte är en robot. Då ska man klicka i en massa Captcha-bilder. Och det du gör då det är egentligen att du annoterar bilderna för en algoritm. Mm. Så den kommer ju lära sig sen på det du säger att det är. Och de tidiga versionerna av Captcha, om du klickade fel tillräckligt många gånger, exempelvis att den sa så här, tryck, pricka alla trafikljuser snäll. Och du med flit plicka, tricka, uh, prickade allting som inte var det. Efter x antal försök, då var det okej. Okay. Mm -hmm. Då hade du liksom lärt den att det här är ett trafikljus. Ja, just det. Och, och det är en typ av data poisoning att du missklassificerar den så pass hårt att den bara, ja ja, nu har jag lärt mig, jag litar på det ja, den där du sa. här gräsmattan är nu mer ett ja. uh, Nu går det inte riktigt att göra det längre liksom, men med de tidiga versionerna gick det att göra så på. Mm. Uh, och och det vet ju själva där, det, liksom, det finns många exempel på den här Tey Twitter-roboten liksom, som vart matad med massa frågor och information från användarna. tog 24 timmar innan den vart liksom, superrasistisk och nazistisk. Och det är inte ett dugg förvånande, liksom. folk vill ju förstöra saker mm. även om man inte är man vill ju testa gränserna liksom. Så att ja, det, det är också liksom, absolut ett mål för diverse eh, grupper mm. och så vidare. Ja, vad, liksom ur ett vardagspreppingsperspektiv så är det mer liksom att man ska vara försiktig tror jag med eh, vad, man, vad man postar, vad man lägger ut, eh, vad information gör jag tillgänglig, mm. eh, vad kan man lära sig om mig om man tittar liksom, på mina sociala medier mm. exempelvis. Och framförallt det som börjar bli, och det tycker jag fast är lite läskigt också, det är de här deepfakesen. Ja, att man börjar kunna göra, man kan efterlikna både bild och ljud. Och så kan man ringa upp din mamma och så låter det som att det är du som ringer och du har problem och behöver pengar. Mm, och det är klart att, att mamma skickar pengar då, men det var mm. inte du, det var en deepfake av din röst. Och, mm. det, krävs från och, med, och det krävs i nuläget extremt lite ljud för mm. att kunna efterlikna hur du låter. Så det är också sådana grejer. Jag brukar, exempelvis på min Instagram, jag har aldrig, jag har inget klipp på när jag pratar. Nej. Det är bara dykbilder. <laughs> <laughs> och det är ju trist att det ska börja bli så. Mm. Men det kommer börja ske sånt eh, mer och mer. Och jag tror att till exempel teknikjättar, framförallt sådana här, ja men du vet, äh, äh, Azure och Amazon och Google Cloud där man tillhandahåller ganska bra avancerad infrastruktur. Att de också har koll på vad är det för applikationer används till och är det någonting skadligt. Mm. För det är ju lättare än någonsin i dagsläget att faktiskt hålla på med maskinlärning och AI. Du kan göra, bygga system eh, utan att skriva en enda rad kod. Så du behöver inte vara programmerare längre. Om du förstå logik och matematik och har ett, ett tydligt syfte med vad du ska göra. Så att allting är mer tillgängligt, på gott och ont förstås. Då. Mm. Mm. Så dina tips, om man ska vara rädd eller förbereda sig för något så är det kanske bli av med jobbet eller kanske bli ersatt. <laughs> <laughs> Nej men det värsta som kan hända alltså, en, vi pratar ju krisen nu. Ja. Man kan ju faktiskt ersättas av en AI så småningom kanske. Det kan man göra, eller mm. så här, jag skulle säga så här, dina arbetsuppgifter mm. kanske ersätts, men, men du kanske förflyttas, mm. eller omplaceras, mm. skulle jag säga. Eh, det, är, det är ju sällan liksom, man verkligen bara så kick, kickar liksom x antal människor och bara, nu har vi en algoritm här, mm. nu, nu försvinner Bosse och Göran och, och anna -Lisa, utan det är ju mera liksom, det är ju mer att man förflyttas kanske till andra arbetsuppgifter. Och det får man ju avgöra själv om man tycker det är kul eller inte. Mm. Jag är mer orolig över system som, och det har ju funnits ett tag i USA exempelvis, att man med genetisk information använder för att se hur sannolikt det är för en person att få vissa sjukdomar och så ökar försäkringspremien. Mm. Det kan jag tycka är så extremt oetiskt för mm. du kan ju inte kontrollera vilken jävla genetik du har. Nej. Du föddes ju ur någon och bara, ja, men nu är jag här liksom. mm. <laughs> Jag kan inte kontrollera att jag föddes från den här människan. <laughs> eh, även, om, även om man förstår logiken och principen så är det liksom, och, tycker jag är det är oetiskt. Mm. Eh, samma sak är det liksom liknande med bostadslån och sånt där. Man ska kunna använda sig av eh, maskiner och AI för att snabbt bara säga om, om någon eller någon får ett lån. Och det kan göra stor påverkan på ditt liv liksom, om du inte får det. Så att framförallt liksom, jag är mer orolig för sådana här subtila, undermedvetna effekter som inte är så tydliga. Ä än att vi kommer alla bli mördade liksom, mm. eller, eller vi kommer bli alla massarbetslösa. Utan jag är, mer, jag är mer vaksam mot desinformation liksom, för AI och sånt kan ju användas för att genereras du kan ju generera massor av propaganda. Ja. Felinformation. Så, liksom, så från ett preppingperspektiv. Liksom, var mer källkritisk. Var, var liksom, speciellt när du kommer till artiklar. och så där, För nu kan vi generera sånt med, med chatgpt, Vi kan generera fejkbilder. Vi kan liksom generera eh, röster. Vi kan generera liksom. Det är nästan så att man är på, på gränsen blir nästan lite paranoid. <laughs> men, men, men framförallt liksom att. Att man tänker igenom, vad är, vad är syftet med att jag får den här informationen? Ja. Hur vill de att man ska reagera? Eh, för så som det är med allt, när man kan automatisera den typen, av, den typen av, vad ska man säga för någonting, attacker, men det är liksom det är inte fysiska attacker, utan det är liksom desinformation, eh, segregation, man vill, man vill instigera bråk mellan personer. Och nu kan man göra det på en sån högre skala. Med, med så mycket mer. Och det, kan, och det kan se så fruktansvärt bra ut. Mm. Att det är svårt att avgöra huruvida. Liksom är det här något riktigt. För det är så välskrivet. Och det är. Bilderna ser riktiga ut. Och så vidare och så vidare. Att man, man måste nästan ha personer på plats. Som kan avgöra. Nej det där, det där är inte en riktig stad. Eller mm. det där är inte en riktig person. Och så vidare. Så att det är. Det är, personligen så är det sånt jag är mer orolig för. Mm. Och sen liksom, jag tror, jag tror mer sannolikt att vi alla kommer förgås av klimatförändringarna än, än någon Rogue AI. Mm. For sure, men, men den typen av liksom krigs, kan man kalla det? krigsföring ja, det är det nästan. Mental liksom. krigsföring. Ja, mm. ja, absolut. Och speciellt eftersom att vi alla är ju på telefonerna på nätet nu för tiden. Mm. Vi konsumerar information i en sån högre grad än någonsin. Och algoritmerna liksom på sociala medier och sånt där Twitter, Facebook, Instagram. Vi vet ju att artiklar som genererar upprördhet eller vrede eller tjafs. Får ju mer likes och kommentarer. Yep. Så de promoteras ju av algoritmerna också. Mm. För man vill ju ha aktivitet på ett forum för att det ska vara liksom framgångsrikt. Precis. Så att, ja, och det kan man ju argumentera om det är någon typ av konspiration eller inte. Men, men när man har, det är lite som, jag tänker ofta tillbaka på de här robotlagarna. När du har en algoritm som har ett syfte att öka aktivitet i ett forum. Vad kommer den välja att promotera mest? Mm. Glada hundbilder eller någon som skriver en upprörd artikel. Vad, vad genererar mest? Så, så det blir en typ av selektion som undervetet kanske inte alltid blir så bra. Nej. Låter det vettigt när jag säger ja. så? För jag, jag vet inte om jag... Ja, jag liksom, Precis. Ja, så det skulle jag vara mer, mer vaksam på, i liksom, mm. alla fall i närtid. Liksom, att desinformation, felinformation, förfalskning av både bild och ljud. Mm. Mm. Och jag vill gå tillbaka till våra, till våra kommande generationer också, för de har ju en lägre trösk, De har ju en Lägre tröskel för acceptans av det de läser på internet. De är ju inte alltid källkritiska, de tänker nej. kanske inte alltid. Nej, det där låter, inte, det där låter lite konstigt. Och jag bara funderar på så att man också som förälder som lyssnar på det här då att man också nej, men pratar om vad, vad ens barn upplever på nätet. För jag tror inte mm. det är så många som gör det. Och med tanke på den här, om vi ska se det som en fara eller möjlighet, men det här sättet som man kan påverka människor nu och i framtiden med, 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 med automatik egentligen. Mm. Kan ju vara vettigt att veta också. Men vet du, ens, ja. det är inte det jag skulle komma till. Det jag skulle komma till är att det som skrämmer mig, det är fördummandet av den mänskliga rasen. Vi tar oftast det här som, som ett exempel, att när man satt vid middagsbordet och så, och så kom det kanske en låt på radion. Och så var alla så här, vad var det hon hette nu den här sångerskan? Och så hade man en hel dialog i en halvtimme, för ingen kom på vad det var. Mm. Liksom, men nu är allting är instant. Ja, ja. ja men det var den här, jag har liksom lyssnat. Jag, jag har att den. Den här remixen. Och, det här, det här. och jag bara ser att, att sen vet man inte hur män, människan var meningen att vara uppbyggd men jag tror ju på att, att, att lära sig genom erfarenheter, genom misstag. Mm. Men nu föder vi upp en generation där de alltid får svar utan att tänka efter. Mm, jag förstår vad du menar. Och jag ja. tänker ChatGPT där, där, där ungdomar faktiskt lämnar in de använder den för att lämna in skoluppgifter. Ja, alltså jag, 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 jag älskar den. Um, för att jag läste en artikel om det där. Mm. Framförallt liksom, du vet, med corona alltihopa, hemarbete. Man lämnar in mycket. Så här, jag, jag gick i, oh, vad blir det? Vad heter det? Sexan. Då hade vår skola precis fått, äh, vad är man då? 12, något sånt där. Mm. 12-13. Då hade vi fått in datorer. Innan det så skrev vi alla inläsbyte för hand. Mm. Både papper och penna, blyerts. Och sen fick vi in datorer och då var det så här, ja, nu måste ni lära er hur man använder, använder faktiskt datorer. För det kommer vara framtiden. Allting ska från och med nu vara liksom inlämnat, vid, alltså Word-dokument. Mm. Eller vad det var för texthanterare vi hade då. Och jag minns att jag var irriterad för jag älskade skriva papper och penna. Men man, man, gjorde, man gjorde så. Och sen så spolar vi framåt och vi är liksom i år. Och och ChatGPT är här och det är massvis med lärare som är jättoroliga. Liksom men betygsätter jag Lisa eller betygsätter jag ChatGPT nu? Mm. Och att lösningen var att gå tillbaka i papper och penna och skriva under arbetstid. Jättebra och jag var så, så här, we have come full circle. Vi, vi, har liksom, vi har gått ifrån datorerna för ungefär, vad fan blir det för mig då? 18 år sedan mm. och nu jävlar nu är vi tillbaks. <laughs> <laughs> men nu måste eleverna lära sig skriva igen vad jobbigt. <laughs> ja men jag var så här, men också så här, men det är sant också. Så här, hur, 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 hur fightar du? Eh, hur slåss du mot liksom? hur ska du ens veta att en person har skrivit den här artikeln eh, när du kan generera så här bra. Och sen är det kanske självklart om du är lärare och bara så här, ja, men Andreas här, han brukar liksom skriva underkänt och nu plötsligt skriver han som en August Rindberg. Mm. Det, det är något suspekt som har skett på en veckas tid. Då, då kan man ju så ana onåd. Men, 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 men där kan man ju också ge instruktioner till att Skriv den här artikeln så som en... Femåring. Ja, absolut. Det går det är att göra. Ja. Och. och... Och då är det enda sättet att bara, nej de får sitta ner under ordinarie lektionstid och skriva det här med papper och penna. För mm. det är det enda sättet jag kan bekräfta liksom. För vet du, urkund och allt det där, Någon kan ju som inte, den kan inte detektera om det är plagierat eller inte. För man kan, man kan få artikeln som att det är ingen annan som har skrivit den tidigare. Mm. Uh, så att, jag satt och skrattade lite åt det när jag läste det här. Jag bara, fan nu är vi tillbaks här. <laughs> jag önskar att jag kunde gå tillbaka till min svenska lära och säga det, vad fan vad är det jag sa? Nu är vi tillbaka. <laughs> uh, men så att det liksom, ja, det är lite komiskt mm. när man tänker på det. Och jag tror att det kanske går mot, mer mot den vägen. Men så får man se om det kommer några nya verktyg. Att, i, för jag vet att det finns algoritmer som kan detektera huruvida en, mm. en bild är deepfakead eller inte. Så det blir intressant att se om man kan, när, man, när de gör så kan detektera ljud och kanske till och med ChatGPT's egna artiklar. För det finns ju mönster i allting, det är bara en fråga om hur man hittar dem. Mm. Precis, få göra en AI för att för att se om en uppsats ja, är gjord av AI. Absolut, alltså, det kommer bli AI. sån jävla AI-seption så det är helt sjukt. <laughs> uh, det, det, är liksom, det, är, måste, det är lite så här fight fire with fire, liksom mm. att man, man, man slåss AI med AI. Och helt plötsligt så har du liksom kränkt en elev för att den faktiskt skrev uppsatsen själv. Men du skrev, råkade skriva på ett sätt så att det ser ut som ChatGPT Ja, det är så jävla bra skrivet. Ja, så kanske Andreas hade det i massa tid och verkligen försökte få högsta betyg och varit liksom flunk flunkad för ja. det är för ChatGPT. Ja, den risken finns ju också. Mm. Men, men om, man tänker, om man bortifrån liksom att Ja, precis som allting AI är ett verktyg och man kan använda det för att göra dumma saker eller, eller bra saker så kan man ju använda sig av maskinerna och AI i, i, i prepping syften också. Mm. Eh, det pågår ju fantastiska eh, projekt i det här med att spå väder och vind och detektera sjukdomar i grödor och mm. så vidare. och så, vidare. Så, att det liksom, så att man kan använda sig av naturen bättre. Den typen av mm. eh, projekt gillar ju jag. Liksom. Eh, där det har mer av ett, mer av ett så här mänsklighetsbevarande syfte snarare ja. än liksom tjäna pengar syfte. Mm. Så att jag, jag lutar väl kanske mer mot sådana saker som typ, ja, men, hälsa och sjukvård. Och, mm. Hitta nya läkemedel och hitta lösningar på liksom våra naturproblem. Jag tycker det är bra användningsområden av AI. Speciellt eftersom att AI konsumerar enorma mängder el också. Mm. För man måste göra massor med beräkningar. Liksom. Så att det blir också mer och mer aktuellt. Mm, verkligen. Ja, jag tror vi har Fyllt. Det skulle vara en halvtimme och vi pratade en timme. Åh oh, nej! <laughs> det var jättebra. Jag hoppas att, det, det mesta, att majoriteten är intressant och så vidare. Man kan ju hitta mycket mer information på nätet också. Mm. Men, men ja. Sammanfattningsvis där, liksom vardagspreppingsmässigt där liksom. Ha koll på er personliga information, ja. håll koll på nätet, var källkritisk. Det, här, det tjatade man ju på mig när jag gick i skolan. Jag tror det blir ännu viktigare nu. Mm. Ja. Var försiktig med din identitet. Ja, för det är liksom, i, i den här kontexten så blir det nästan det mest värdefulla vi har. Mm. Jag tror att tror i den senaste rapporten så rankade man data var mer värt än råolja liksom. Mm. Ur ett ekonomiskt perspektiv, vad man kan göra mm. när man har en stor mängd personlig information samlad. Det är, det är spännande. Mm. Och lite läskigt. Det är lite läskigt, det kan jag vara hålla med om. <laughs> Ja men vi ska vara runda av, men det finns ju en fråga som vi ställer till alla våra gäster. Oj, oj, okay. mm, som du också ska få svara på. Och det handlar om prepping. Så vi har något som vi kallar en självskattningsskala. Okej. Okay. Mm, den skalan, och det är gällande din egen hemberedskap. Oj. Oj. Det här blir jätteintressant. Nej men den här skalan går från 1 till 10. Okay. Om man är en etta, då, om jag kommer hem till dig och öppnar kylen, så står det typ en ölburk, ingenting okay. mer. Eller kanske lite läsk. Mm -hmm, mm -hmm. Du har ingenting. Är du en fyra, då uppfyller du kraven som svenska staten har på alla medborgare. Alltså att du kan klara dig själv utan el, utan någonting, i en vecka. Och om du är en tio, så är du helt oberoende av alla samhällstjänster som finns för alltid. Okej, okay. uh, ja, jag är ju definitivt inte tio kan jag säga. Nej det är ingen som är det, det är meningen uh, också. Tveksamt om jag ens är en, här, en fyra faktiskt. Mm. Alltså jag har ju mer än öl i min kyl. Mm. Men en vecka. Visste du inte att alla ska klara sig en vecka? Alltså jag fick ju den där pamfletten när kriset kom kommer, och jag tänkte det här är bara strunt. Och så <laughs> jag den liksom. Nej men jag bor ju i en liten etta. Mm. 30 kvadrat. Jag har inte någon handvevad radio. Men det behöver du inte för en vecka egentligen. Nej, jag tänkte, man måste ju kunna, vatten, man måste ju kunna få meddelanden. Ja, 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 det måste man kunna få. Uh, jag tror i matväg, alltså typ så här konserver och sånt, mm. då klarar jag mig. Det blir skralt och repetitivt, men det går. Mm. Vatten, not so much. Där mm. tror jag nog fan att jag är körd. Mm. Mm, där är jag nog körd. Jag har, hur mycket vatten ska man spara liksom, för en vecka? Ja du behöver, om du bara ska Vi är dricka. är två stycken så... i den här kva, 30 kvadrateren. Ja, liksom. det... då, då har du minst sex liter om dagen. Uff. Går åt. Det, ja, det, det, det blir nog tufft för mig mm. att överleva. <laughs> för dricka regnvatten. Jag hoppas som kommer till, till huvudstaden först. Och <laughs> Men jag brukar ofta skämta och säga det, liksom, i, i någon sån här situation. Då, då, om man ska tänka sig ett apokalyptiskt perspektiv, då jag tror nog jag är absolut bland den första vågen som dör. Alltså. Jag kommer inte vara liksom Mad Max, eh, Book of Eli, slutet utan det. Är... Jag är absolut en av de här, vi vet när man går in i ett övergivet hus och ska ransa lite mat. Så så är jag, jag är absolut skelettet på fåtöljen som sitter där. Det är Sara Bandeby. Hon, hon checkar ut direkt. Liksom det, var. Ja, det får vi hoppas att det inte blir någon apokalyps då. Nej, men mm. jag, ska, jag ska absolut faktiskt läsa på lite mer om just det här, liksom att kunna klara sig en vecka mm. utan, för det är, det är nog ganska aktuellt också. Det är ju inte så osannolikt att man vill slå ut el och vatten och sånt där för att kunna liksom. Nej, nej. Det har ju ryssarna gjort i hela Ukraina där, det första, mm. de, första de tog var barnsjukhusen och, och elkraftverken. Mm. Det är ju ganska fegt. Ja, och det ja. räcker ju med elen, då slutar ju vattnet komma också till slut. Ja, precis. Ja, men det är väl bra att du tänker på det. Och Det finns ju en podcast du kan lyssna på så kan mm. du lära dig mer. om det. Jag ska det. absolut eh, gå och ta lite <laughs> nyttiga mattips. Ja. Men Sara, jättetack för att du var med. Det var jätteintressant och kul. Ja, men tack själv. Det var mm. jag, extremt lärorikt för mig också. Ja, Vad bra. Då säger vi så. Tack igen. Och eh, tack till er som lyssnar. Ni vet vad ni ska göra. Sköt om er. Preppa lugnt. Och glöm inte vattnet.